Nu ska vi gå igenom då de här vaccinationerna mot vattkoppor och i synnerhet och koncentrera oss mycket på den här uppdateringen och svar på praktiska frågor gällande den här vaccinationen som nu börjar. Så från och med imorgon så att säga startar vaccination mot vattkoppor och det ges vid rådgivningsbesök och i skolor. Och nu erbjuds det då till barn mellan 1 och 1,5 år och till och med 11 års ålder som inte tidigare har insjuknat i vattkoppor. Vaccinet hör till det nationella vaccinationsprogrammet och är avgiftsfritt. Och vaccinationerna görs i samband med de återkommande hälsogranskningarna på rådgivningen eller i skolan. Och avsikten faktiskt med är att alla ovaccinerade barn får 2 doser innan de är fyllt 12 år. Och vad händer nu då de här 12 första månaderna? Vaccinerna distribueras till alla hälsocentraler och rådgivningar. Och vaccinationerna kan påbörjas genast när det finns vaccin i kylskåpet. Eftersom vaccinet har en väldigt kort hållbarhet och måste uppbevaras i kylskåp så lönar det sig att hålla beställningen på en realistisk nivå. Det kommer hela tiden mera vacciner till landet men man kan inte beställa över stora mängder och gömma dem i kylskåp så att de blir gamla. Och vaccinet räcker inte genast till stora massvaccinationer. Och det är också onödigt att kommunerna då börjar med ordna större massvaccinationer eller accelererade vaccinationer. Och vaccinationstidtabellen avgörs på lokal nivå inom ramen för vaccintillgången. Men förstås det kan förekomma speciella situationer då vaccinationerna kan prioriteras, till exempel om det förekommer allvarlig sjukdom i familjen eller motsvarande. Här ser ni en bild hur läget är för tillfälle. Vi har de här blåa staplarna, andelen barn som inte haft vattkoppor. Andelen är ju störst här under 7 års ålder och därför har det reserverats 200 000 doser. För rådgivningarna. Sen har ju barnen då hunnit insjukna i vattkoppor och behovet av vaccindoser är betydligt mindre i skolan från 7 års ålder då till den här 12 års gränsen. Och där hade då reserverats 30 000 doser för skolorna. Men om man jämför de här 2 grupperna så kan man säga att de här vaccinationerna i skolorna är otroligt viktiga. Därför för att de här barnen som inte har haft vattkoppor är ju det som måste skyddas så att sjukdomen inte kommer när de blir äldre fullvuxna då följsjukdomarna kan vara mycket allvarliga. Så det är viktiga vaccinationer, de här skolvaccinationerna. Fast det medför lite större problem efter man måste ha vårdinnehavarens lov för att vaccinera. Så att vem får vaccinet i skolorna? Det är alltså de som alla barn som är födda första 2006 eller senare och som inte har haft vattkoppor. Och på hösten 2017 är alla barn födda år 2006 och de går på 5:e klassen. Så alla 5:e klassister som inte haft vattkoppor är således berättigade att få vaccinet. Och också sådana som där man inte är säker på att de haft vattkoppor lönar sig att vaccinera. Sen kan det finnas en liten grupp 11-åringar som går på 6:e klassen. Och då är det klart att de i princip ska erbjudas vaccinet. Men de hör ju inte till den primära gruppen.
Sen kan man ju vaccinera i princip barn redan från 9 månaders ålder. Det går ju att använda på väldigt små barn också, det här vaccinet enligt produktresumén, om det finns behov för det. Men budskapet i hemmet är då att målet med vaccinationen är att förebygga vattkoppor i vuxen ålder. Därför för att vattkoppor är en farlig sjukdom för vuxna och i synnerhet för gravida. Men alla föräldrar kommer då att tillfrågas om barnet haft vattkoppor, och informationen om att barnet inte haft sjukdomen, det räcker. Man behöver inte antikroppstesta. Och om man är osäker om barnet har haft vattkoppor eller haft det mycket, mycket tidigt före 1 års ålder, så rekommenderas vaccinationen. Det skadar inte om man har haft vattkoppor fast man skulle få en vaccindos. Nå, den här förfrågan till föräldrarna kommer att då ske eventuellt via Vilma eller annat www-system, och den här blanketten då som ska undertecknas av den här vårdinnehavaren måste då distribueras på något sätt enligt www-system eller med barnen från skolan till föräldrarna och tillbaks. Det kommer att finnas en sån här förfrågan, en sån här enkät till föräldrarna, kanske hittas på olika ställen, men det bästa stället att söka det på är på THL:s www-sidor, där det kommer att finnas och där man sen kan printa ut det. Det står kommunen fritt sen att välja hur det här blanketten distribueras till föräldrar. Och där berättar man kort om vattkoppor och ber att få vårdinnehavarens underskrift. Vad händer då det här första året? Efter första året, förlåt. Då startar ju boostervaccinationerna, eftersom alla behöver en andra dos. Och nu har vi ju då på programmet första dosen i en ålder av 1,5 till 5 års ålder. Man kan säga att den här vaccinationen startar vid 1,5 år ålder. Den kunde också starta tidigare, börja tidigare. Men eftersom barnet får så många andra vacciner före det här, så anses det här då vara en lämplig ålder för det allmänna vaccinationsprogrammet. Och då är det en catch-up till den här 5-årsåldern. Och de här barnen som är då vaccinerade får sedan en booster vid 6 års ålder. Så att här i början blir då det här skillnaden mellan när man får andra dosen, så kan variera. Men det är inte så viktigt. Det ska helst vara 3 månader mellan 2 vaccindoser. Och det här är nog bara hur det då sköts praktiskt. Men det är klart att man kan ge också den andra dosen tidigare om det finns behov. Om barnet ska fara utomlands eller så tidigare, så eller om det är praktiskt lämpligt att ge det. Så det här är inga på det sättet strikta regler. Och om de har barnen första dosen vid 6-11 års ålder, så blir boostern då vid 12 års ålder, om inte det finns orsak att ge tidigare. Och sen har vi ju alla dem som har fått kanske en dos tidigare, när man har kunnat köpa vaccinet, så de är då berättigade också till en andra dos om de är under 12 år. Och där kan man bara då se en lämplig tidpunkt där man kan ta kontakt med hälsostationen för att få den. Så vaccinschemat innefattar 2 doser. Tidigare rekommenderar THL 1 dos. Och i Amerika, i USA, där vaccinet har använts länge, hade man också först 1 dos, men sen kunde man konstatera att 1 dos inte räcker för att få slut på viruscirkulationen i samhället.
Det finns ändå, det kommer lindriga vattkoppor också hos personer som är vaccinerade med en dos. Och om man vill ha cirkulationen avslutad så bör man ge två doser. Och det är då infört nu också i Finland, det här tvådosprogrammet. Så det blir 1,5 år och 6 års ålder. Och nu får alla då först vaccin, det här vaccinet mot vattkoppor, ett enskilt vaccin. Men senare, så fort THL har upphandlat ett kombinationsvaccin med MPR, mässling, röda hund och påsjuka, och kombinerat med vattkoppor, så kommer då rekommendationen att övergå vid 6 års ålder, att man ger det här, så behöver man ge bara en injektion. Måste ges då båda på en gång, vilket det görs vid 6 års ålder när man får MPR, så då ger man ju dem samtidigt. Annars behövs det ju en paus på 4 veckor mellan de här levande vaccinerna. Och varför har man då inkluderat det här vaccinet mot vattkoppor i det nationella vaccinationsprogrammet? Vattkoppor är en mycket smittsam sjukdom orsakad av virus, och den förorsakar massor av blåsor på en del, och på en del bara några, som kan täcka hela kroppen. Den kan vara ganska smärtsam, plågsam för barnen. Blåsorna kan ju förekomma också i munnen. Och den smittar redan 2 dagar före blåsorna uppkommer. De kliar och svider. Och först när blåsorna är uttorkade och läkta, så har man då livslång immunitet. Men då först får man får gå efter 1 till 2 veckor måste man vara hemma förrän man kan gå till skolan igen eller dagis. Och symptomen är i regel mildare ju yngre patienten är, och som vuxen är symptomen värre. Och bältrosen, en sekundär infektion till vattkoppor som då ofta drabbar äldre personer. Och det är så att efter sjukdomen blir vattkoppsviruset kvar i kroppen. Det innebär att man måste ha haft vattkoppor tidigare i livet för att drabbas av bältros. Så det betyder att om man inte har haft vattkoppor, så om man till exempel är vaccinerad och inte har vattkoppor, så får man inte heller bältros. Följsjukdomarna kan vara vanligaste komplikationen är utbredd djupgående hudinfektion förorsakad av bakterier som behöver sjukhusvård, kan vara mycket allvarlig också hos barnen i synnerhet. Och sen kan vattkoppor orsaka lunginflammation, hjärnhinneinflammation och nedsatt immunförsvar ökar risken för komplikationer om man då har någon cytostatbehandling till exempel. Och synnerligen viktigt att poängtera att graviditeten ökar risken för komplikationer både för modern och barnet. Det kan vara fråga om allvarliga missbildningar samt en psykisk utvecklingsstörning. Så därför återkommer vi igen till det här att vi borde vaccinera barnen så att det inte bland fullvuxna gravida kvinnor kan se sådana här problem. Nå, själva vaccinet mot vattkoppor, hur ser det då ut? Det finns 2 registrerade levande försvagade vaccin mot vattkoppor i Finland. Och den här i runda silken, Varivax, är det som nu kommer i vårt allmänna vaccinationsprogram. De här båda vaccinerna är likvärdiga, de kan bytas ut. Om man har börjat till exempel på egen bekostnad med det ena, så kan man byta till det andra. Det är ingen skillnad. De har en liten skillnad i åldern då man får starta enligt sitt försäljningstillstånd. Men för övrigt så har de samma virusstam, samma mängder. De innehåller neomycin som kan vara ett problem om man har då anlag för anafylaktisk chock. Men det där
för övrigt sägs det på THLs sidor att eftersom det är fråga bara om spårmängdsmängder så är personer som är allergiska mot neomycin kan vanligtvis vaccineras på normalt sätt eftersom neomycinallergin oftast är av den fördröjda formen. Om man tvekar med det här så är det ju, bör man då konsultera den ansvariga läkaren. Och så har vi gelatin i det här vaccinet. Det framkommer ibland lite tveksamhet om det här gelatinet för att det kommer från gris. Men det är renat och finfördelat och putsat så att man genom undersökningar har kommit fram till att man inte mera hittar svin-DNA i det här preparatet. Så i princip borde det inte utgöra ett problem. Men om det är nu så att man då inte vill ha det så måste föräldrarna tyvärr välja det andra som ju är lika bra men råkar innehålla sorbitol. Men då måste de betala för det. Och så har vi vatten och så har vi lite andra ämnen för stabiliteten som inte utgör något problem. Men exakta uppgifter hittar man på THLs webbsidor om det här vaccinets innehåll, om det behöver kontrolleras. Sen talar vi här lite om vaccinets effektivitet. I en studie där man då har jämfört hur många som insjuknar i vattkoppor, så det är vanligt då vattkopporna cirkulerar, så gott som alla. Att om man, i den här studien, om man då 100 inte vaccinerade, så insjukna, och jämför dem med vaccinerade, så var det då bara 7% som insjukna i en lindrig form av vattkoppor. Så att vaccinet ger ett 93% skydd mot vattkoppor. Och vaccinet skyddar framförallt också mot allvarliga former av sjukdomen. Om man råkar få den i alla fall så är risken för allvarliga komplikationer mycket liten. Så vaccinet skyddar mot vattkoppor och följsjukdomar. 2 doser ger ypperligt skydd. Och i länder där vaccinationstäckningen är hög dör det inga barn i vattkoppor och blir inte intagna på sjukhus heller. Och lindriga fall av vattkoppor är också sällsynta i dessa länder om man har fått 2 doser. Och det lönar sig att poängtera att det här är inget nytt vaccin. Dels har vi ju haft det i Finland redan. Man har kunnat på egen bekostnad ta det här redan från 2000-talets början. Men det har använts i många länder över 20 år. Och mer än 200 miljoner doser har getts runt om i världen. Så det är, ur den synpunkten kan man säga att vaccinets effekt har följts noggrant och vaccinet har inte konstaterats medföra betydande biverkningar. Ungefär var femte vaccinerad, alltså 20%, kan få lokala symptom såsom smärta, rodnad eller svullnad vid injektionsställe. Och cirka var åttonde vaccinerad, det är 15%, kan få feber. Och färre än var tjugonde vaccinerad, alltså 5%, får några vattkoppsblåsor av vaccinet. Och här kan man också konstatera då att de här vattkoppsblåsorna som kommer efter vaccinet, de är i mycket sällsynta fall smittsamma. Så man kan gå till dagis eller skolan om man har ett par blåsor. Och eftersom vi också rekommenderar att man vaccinerar närstående i familjer där det finns gravida eller patienter med dåligt immunförsvar, så betyder det att de här vaccinerade personerna inte smittar de här som inte kan ta vaccinet. För vaccinet ska inte tas av gravida och inte av personer med dåligt immunförsvar, eftersom det är ett levande vaccin.
Så att här har vi det då igen sagt att vaccinet är säkert för friska barn men får inte ges till personer med immunbrist. Eftersom det är ett levande försvagat vaccin kan förorsaka vattkoppor hos personer med immunbrist. Och det lönar sig att läsa om dessa kontraindikationer på nätet, på THLs sidor. Men att för friska barn är det som sagt inga överraskningar att vänta efter dessa 20 år som det har varit i användning och över 20 miljoner använda doser. Att vi räknar mera med lokala och övergående reaktioner efter vaccinationen. Så har vi en fördel med det här vattkoppsvaccinets introduktion i Finland, att risken för bältros minskar med vaccination av vattkoppor. Om man tar som exempel 1000 över 80-åringar som nu levt i den här ovaccinerade världen här i Finland, så har 500, alltså hälften av dem, har under någon del av sitt liv hunnit insjukna i bältros en gång. Och 10 personer 2 gånger och en person 3 gånger. Så i genomsnitt får var tredje bältros under sin livstid. Därför att de här alla befolkningen i Finland har ju så gott som alla genomgått vattkoppor. Och då bär vi med oss det här viruset i kroppen och det kan bryta ut som bältros. Så flera studier visar att vaccination av barn mot vattkoppor kommer att minska risken för bältros med 80%. Visserligen finns det ett vaccin nu för tiden också mot bältros som kan användas av 65-åringar och äldre. Men ju äldre man blir desto sämre effekt har det vaccinet, så det här är nog ett bättre sätt att bli av med bältrosen. Och ni hittar all viktig information om vaccinet mot vattkoppor och anvisningar för genomförande av vaccinationer mot vattkoppor på THLs sidor, då det här, ni går till vaccin och vaccin mot vattkoppor. Och här kommer ni också att hitta det här frågeformuläret LOVE som föräldrarna ska det där underteckna. Och på THLs sidor kommer det också senast nästa vecka att införas material som det där behandlar vattkoppor som kan delas ut eller printas ut. Så det är bara att vänta lite så finner ni dem säkert både på det där svenska, finska och många, många andra språk som det kommer att översättas till. Här står ännu, det är en gammal version av den här sidan, att det lönar sig att inleda vaccinationer tidigast i 15:e, men det är fritt fram att börja vaccinationerna så fort det finns vacciner i kylskåpet. Men kom ihåg den dåliga hållbarheten och känsligheten för värme och beställ inte för mycket. Och kontraindikationerna hittar ni också här på samma www-sidor och lönar sig att läsa. Det är då gravida och det där personer med kraftigt nedsatt motståndskraft på grund av sjukdom och personer som fått en anafylaktisk reaktion av neomycin är då nämnda här. Så kommer vi till frågor och svar som har inkommit här tidigare. Här är en del här nu det där översatta i den här serien, men jag kommer också att återge en del som kom fram på den finska versionen. Och sen kommer ju alla de här frågorna och svaren att uppdateras på THLs sidor. Så det lönar sig att gå där och söka om det är någonting som man det där
vi är oroliga över eller vill veta. Vi har ju också här tiden nu att gå igenom en del nya frågor som kommer fram, ska vi hoppas. Så att det här om att de barnen ska få booster dos som de har fått en dos tidigare. Så förr hade vi ju då rekommendationen att det skulle vara bara en dos, men nu så rekommenderas det alltid två doser, så om man är över 11 år så måste man ta den på egen bekostnad. Det är klart att det är så att var femte vaccinerat barn har haft en mild form av vattkoppor trots vaccinering och i princip inte behöver boosterdos. Men man kan alltid liksom utgå från det att om man är inte riktigt säker att barnet har genomgått en ordentlig vattkoppsjukdom, så lönar det sig alltid att vaccinera, för att vaccinet förorsakar inte något problem för sådana som redan har haft sjukdomen och har immunitet. Det kanske då är mera onödigt med hela dosen, men det är inte skadligt. Så att vaccinationen rekommenderas då det är svårt att diagnostisera mild vattkoppsinfektion eller naturlig booster utan serologisk verifiering. Och det behövs inte verifieras eftersom det är ofarligt att vaccinera då när man är osäker. Så har vi ett exempel här på en fråga. Barnet har i en ålder under 2 år fått en dos vaccin mot vattkoppor och ingen mild form av vattkoppor har senare konstaterats. Är barnet berättigat till en booster inom ramen för det nationella vaccinationsprogrammet och i vilken ålder ska det ges? Och barnet är då 7 år och barnet har rätt till gratis vaccin och det kan ges i samband med nästa hälsogranskning under det kommande året. Så att alla är berättigade till 2 doser under 12 år nu i och med det här nya programmet. Och alla över 12 år som har kanske tagit en dos på egen bekostnad måste tyvärr nu också betala den följande. Om det skulle vara möjligt för THL så, ekonomiskt så skulle de, eller för staten så skulle vi gärna ha THL gärna sett att vaccinet skulle ha utvidgats också till fullvuxna. Men det är redan relativt dyrt det här programmet med 2 doser för upp till 11-åringar. Så vi får vänta lite och se om riksdagen i något skede beviljar mera pengar för de här vaccinationerna. Hur mild kan vattkoppsinfektionen vara och ändå ge skydd utan vaccin? Här är frågan då att ett barn under 1 år har eventuellt haft vattkoppor. Ett annat barn som är 3-åring har eventuellt då haft. Har det någon betydelse när man har haft vattkoppor om symptomen har varit tydliga? Det stämmer att en del barn som insjuknar i vattkoppor som spädbarn kan få vattkoppor senare på nytt. Så att det kan löna sig att vaccinera. Vattkoppor med tydliga symptom ger tillräcklig immunitet oberoende av ålder å andra sidan. Så det kan vara ibland svårt att avgöra det där att behövs vaccin eller inte. Men om man tvekar så kan det löna sig att vaccinera. Nå, om barnet haft bara 3 blåsor, om spädbarn under 1 år haft blåsor, har viruset med säkerhet befunnit sig på huden, men 3 blåsor är trots allt ganska litet. Barnet kan vaccineras, men kunde kanske klara sig utan. Så här är det att avgöra från fall till fall hur föräldrarna och hur hälsovården ser på saken. Och här är igen det här med de här, kan 3 röda utslag tyda på vattkoppor utan tydlig sjukdomsbild? Om det förekommer vattkoppor på dagis eller bland syskonen. Så det är osäkert om ett barn under 1 år som har vattkoppor utan en enda vätskefylld blåsa och med mycket milda symptom kan ha fått livslång immunitet, så det lönar sig att vaccinera. Cirka 5% av barnen har vattkoppor med mycket milda symptom. Om det samtidigt förekommer vattkoppor hos en syskon kan man anta att barnet har vattkoppor och att skyddet är tillräckligt.
om barnet är över ett år. Det är mycket sådana här kvistiga frågor här med det här just att småbarn och vattkoppor, att det hade säkert haft. Nå, hur organiseras vaccinationerna i specialfall? Om barnen då undervisas hemma så tar man kontakt med hälsorådgivningen, hälsostationens rådgivningen och kan få vaccinet den vägen. Och kan man vaccinera barn till exempel, om barnet har stark reumamedicinering i en fråga, den beslutar. Det är helt klart att i det här fallet är det den ansvariga läkaren som beslutar om vaccinationen eller inte. Och så har vi repetition då på det här. Varför tas vaccinet mot vattkoppor in i det nationella vaccinationsprogrammet? Vaccinationsviruset är extremt smittande. Över 95% av de finska barnen har haft vattkoppor före de fyllt 12 år. Vattkoppor kan leda till döden för en person med immunbrist. En patient med vattkoppor kan få allvarliga följdsjukdomar. Och de flesta som har fått allvarliga följdsjukdomar har varit helt friska före det. Vattkoppsvaccinet blir kvar i nervknutarna, så en tredjedel av dem som insjuknar får bältros under sin livstid. Och vaccination mot vattkoppor minskar sannolikheten för bältros. Och här är då den här broschyren som delvis det har delats och kommer att delas ut på till hälsostationerna, rådgivningarna. Och den kommer också då att förekomma på THL-sidor så att man kan printa ut den i en A4 om det inte räcker. Och sen kommer där också andra broschyrer som man får söka på nätet då på THLs vaccinationssidor. Tack för det här.